Då var det dags för del 2 i Joel spelar Little Nightmares 2. Ni som missat episode 1, ni kan se den i videon innan. Kolla, videon innan. Då spelar jag Little Nightmares 2 part 1. Där kan ni se hur allting började. Men nu är det dags att se hur allting avslutas. Dags för mig, Joel, att ta mig in i en Little Nightmare 2 igen. Nu kör vi. Jag hade lite problem här förut för att man behövde få in de här slagen. Och jag har ju ett vapen här. Jag blir direkt så här nervös. Jag måste ju klara vidare mig från det här nu. Alltså, jag är här, jag gör det här för er och för mig. Det är väldigt roligt. Men jag vet att snart kommer de här och vill hoppa på mig. Jag måste få in slagen. Det är första som fucking händer! Nej, nu får jag skärpa mig. Vi testar bara skuta ifrån de här idioterna här alltså. Åh oh, nej! Åh! Oh, oh. Nu måste jag fan. Nu får jag ha ihjäl den. Inget val. Ja. Nej! Åh! Oh! Nej men han är svår ju! Men alltså vad fan! Ja! Nu så. Ja, där har vi folk. Oj, oj, oj. Nej! Åh! Oh, vad störigt. Fy fan, vad störigt. Nej! Nej, men alltså! Men jag gjorde ju det nu! Där skrek! Ja! Right, nu kommer vi framåt här. Säkert ett skåp som öppnar sig igen eller någonting. Nej, jag sparade! Yes! Woo! Woho! Oh! Oh, tänk om jag hade blivit slagen av den. All right, nu kör vi hörni, nu kör vi! Åh, där finns det mer folk. Idiot! Oh, är det min vän? De har min vän! Ni i chatten! Ni! Ni hänger där! Och de visar röven för mig. Åh, så nära! Nu jävlar! Nu är ni med mig i chatten! Är ni med mig? Kör vi! Ja! Nej! Yes! Nej! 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 Det har funnits minuter i det här spelet. Och nu... Ja! Yes! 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 Gilla! Gilla och prenumerera! Gilla och prenumerera för jag fucking klarade det! Oh. Nu ska jag rädda er chatten. Ja! Ja! Jag räddar er chatten. Jag lovar. Oh my god. Åh, herregud. Jag gjorde det. Jag räddade er. Ni räddade. Gilla och prenumerera för att ni blev räddade. Oj, oj, ni trevar lite. Men jag förstår det, chatten. Jag förstår att ni trevar lite. Men nu gör vi det här tillsammans. Nu tar vi oss igenom Little Nightmares 2 tillsammans. Kom. All right. Okej. Okay. Det är ett ganska... Uff. Ska vi spela? Det känns som att vi ska göra någonting med pianot. Ooh, jag kan spela lite. Där är en vev. Där har vi en vev. Oh, jag är stark ändå. Fixa det där. Det är ändå rätt sjukt. Ni får gärna hjälpa mig i chatten. Oh! Ah, men kolla, vad hade jag? Jag hade lite rätt där kanske. Nu blev det ju också, den här repet blev lite stramare. Så nu kanske... Nej, vi gör det igen tror jag. Eller? Åh! Åh ja, vi hoppar. Oh! Woho! Bam!
Okej, vi fortsätter framåt. Här känns det som att jag ska ut, men samtidigt... Ah, jag fick hjälp. Vi kör igen. Oh, sådär ja. Det är någon äcklig idiot som står där och leker med min nyckel. Jag behöver nyckeln. Oj, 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 oj. Nej. Okej. Får hjälpa henne upp där. Aha. Okej, jag måste antagligen vara försiktig och smyga mig runt. Okej. Oh my god, ja, min vän! Nu ska vi se. Nu. Det gäller bara att tajma det här rätt. Ja. Åh, jag blir så orimligt glad på grund av det här. Jag har nyckeln. Kanske kan öppna här. Okej, nu kör vi. All right. Varför måste du vara så läskigt liksom? Okej, nu kör vi. Är ni med mig? Nu kör vi, går vi in i nästa rum. Vi gör det. Åh nej. Okej. Måste ha ihjäl den där personen också. Man måste ha ihjäl så många personer i det här spelet. Men det är så det funkar. Okej. Håll fast henne. Nej. Åh. Nej, va? Vad gjorde hon? Hon dödade honom med bara sina händer. Vad fan är hon för något? Chatten, vad är ni för någonting? Oh my god. Okej, okay. Ja, bra jobbat. Går vi vidare. Ska jag in här? Nej, vi går upp. Vi går upp för trapporna. Nej, fortsätt då. Ja. Jag vill inte. Okej. Jag hoppas att Viktor och Emil tittar där ute någonstans, för jag behöver deras stöd också. Okej, vi får lite hjälp upp här. Det är ju den där skolfröken. Jag vet det. Hur? Måste jag. Ah, kolla! Jag behöver få hjälp att öppna den här. Nu gör vi det här. Jag tycker det är så himla kul att det är så många alltså, som är intresserade av att kolla tillsammans med mig idag. Nu kör vi. Nu är det någonting som finns här. Nu kommer vi fram till någonting. Alltså. Den där dumma skolan. Okej. All right. Nu gör vi det här, chatten. Nu är vi framme vid skolfröknen. Dags. Att avsluta det här. Okej. Ska jag upp där eller hur fan? Det känns som jag måste upp över den eller någonting. Jag måste ju dö en gång för att veta hur man gör. Okej, när hon spelar känns det som det är lugnt att hoppa. Nu. Okej, kom. Håll tummarna nu, chatten. Gör någonting. Oh, nej, vänta. Jag måste kanske ha den där grejen för att komma upp. Tack så jättemycket till Svante Westerberg, Valentino Nikolas Blomman. Alla spammar köttbullar. Okej. Tack så mycket för att ni är inne och donerar. Tack så jättemycket. Spamma heja Joel. Spamma det i chatten. Jag behöver den stötten. Heja Joel. Oh my fucking god. Fuck. Nej. Oh.
Okej, okej. Jag ska ta mig upp därifrån. Okej, nu kör vi. Sådär. Shh, tyst! Chatten! Okay. Oh my god, jag trodde jag skulle ramla ner. Oh my god! Spring! Spring! Oh my god! Oh my god! Oh nej! Spring! Spring, spring, spring! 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 Åh, fy fan! Spring! Kom igen! Spring då! Spring! Fan, spring man! Spring! Nej! Nej! Jag bara sprang! Nej! Nej! Okej, vi gör det här igen. Fuck, jag måste göra det igen. Nej! Fucking god! Spring! Kuta! Bort! Yes! Oh! Yes! Oh! Jag tror jag fixar det! Oh my god! Nu gör vi det. Hon är fortfarande inte död, den där skolfröknen. Okej, det ser ut som här nu att jag ska hoppa över. Men alltså, här ser det också ut som man kan komma in. Kan man det? Vi gör så att vi springer bara över här och så får det gå som det går. Jag tog självmord. Här ser det ut som att det finns någonting man kan hoppa upp på. Här då. Nej. Ska jag fortsätta då? Fram här kanske? Ooh. De försöker distrahera mig, spelmakarna. Nu kör vi. Kändes som man skulle fram ditåt. Nu tar vi oss bort från skolan. Bort från äckliga, äckliga skolfröken. Oh my god, kolla. Kläder. Den här känns som man ska putta på. Vänta bara. Ja! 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 Alltså det är så fantastiskt bra. Så, nu så. Och så kutar vi här, vi lubbar. Ja! Nu går vi in här. Det är den gula klädnaden. För er som inte har spelat Little Nightmares 1. Ja, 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 ja. Ni är hon, chatten. Ni är hon från ettan. Jajamän. The true colors. Okej. Okej. Det här känns obehagligt. Okej, vi fortsätter kuta här nu. Du får hjälpa mig, min vän. Om ni inte har prenumererat på den här YouTube-kanalen så gör gärna det nu. Now is the time. Now is the place. Det är bara att klicka på prenumerera. Så enkelt är det. Okej, här måste jag hjälpa er. Ni måste ju med chatten. Hela vägen. Häng på nu. Öppna! Sådär ja. Vad för skräckspel ska jag spela här näst efter Little Nightmares 2? Gillar ni att jag spelar skräckspel tillsammans med er? Jag tycker det är väldigt kul att vara här. Okej. Det här känns inte nice. Det känns som ett sjukhus typ. Och kan vara bra med blod ibland. Bloddonation är ju bra, liksom. Att ge blod. Är det någon som sitter där? Nej. Är det? Nej. Eller är det det? Okej. Vi går raskt vidare därifrån, för vi vill inte vara med om någonting äckligt och jobbigt. Okej, det där lät... Bra. Gud, jag hade ingen koll där. Det här är ju en... alltså jag skulle säga design som inte känns så praktisk. Ärligt talat. Okej. Okay. Som sagt. Inte så... alltså inte så jätte... jag måste nästan fokusera lite här. All right. Okej. Okay. All right.
Alltså inte jättepraktiskt skulle jag säga. Snyggt dock. Säg ja om ni tycker det är snyggt. Nej, nu blev det mörkt. Ja, jag behöver säkert den där. Det är alltid jobbigt när det blir tyst. Så jag fyller den här tystnaden med min röst. För då blir det mycket roligare. Okej, där är en grej. Nu, bra, då kan vi tända lampan. Skönt, tycker jag. Vi vill ha lampan tänd. Så. Och så kommer det inte ut någonting därifrån. Tack så mycket. Så jag antar att jag bara går in här. Åh, gud. Åh, shit. Det här känns inte bra. Det känns som att vi måste skynda oss nu. Kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen. Hoppa. Bra. Ser ni? Fixar det där rätt lätt. Här finns det en ficklampa. Jag är ett fan av ficklampor. Varför blir det så tyst? Nej! Vad händer nu? Oh, men gud. Varför är det så tyst? Sluta vara tyst! Åh, det är blod! Varför måste de kladda ner överallt? Oh my god, det är en fot som ligger där. Mm, vad mysigt. Åh! Oh! Nej, vi går vidare hitåt. Jag lubbar hitåt alltså. Okej, vi går framåt. Okej. Här måste vi ju... Nej, sluta! Vi går vidare framåt här. Det känns som att vi kom till dead end där borta. Jag gillar inte att det är tyst, så jag fyller den här tystnaden. Blod. Det kommer ljus därifrån. Det är obehagligt också. Allting är obehagligt. Allt är jobbigt och obehagligt. Okej. Okay. Jag kan ta en cola. Här finns det en Coca-Cola kan jag ta. Oh! Gott! Den vill jag ha. Man kan dricka den, men man kan också kasta den på hissknappar kanske. Jag hade rätt. Nu ska vi se. Åh nej. Okej, men vi går tillbaka. Det där det är ingenting där. Ja, oj, det var ingenting där. Det är någonting där. Åh, äcklig. Nej! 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 Nej, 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 nej! Nej, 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 vad händer nu? Sluta! Sluta! Jag börjar fan grina! Sluta! Okej, jag måste gå fram och stänga av tvn säkert. Det här har jag varit med om förut. Det är ju fan... Vänta. Är det bara dockor? Okej, fram till tvn. Vi måste stänga av den dumma tvn. Okej, nu kör vi. Kom igen! Okej, man måste typ så här få den där banan att bli helt rak. Jag har tv-krafter här i det här spelet tydligen. Sådär ja! Oh! För mig att vi var här förra gången vi spelade och då fick man inte öppna den. Jag lubbar allt jag har för att kunna öppna den. Nej! Okej. Vi är tillbaka. Men är det folk som sitter i de här? Det var bara dockor här alltså. Det är inte människor som sitter där. Det är någon slags dockor. Okej, jag behöver en sån pryl igen. Jag tror att jag behöver såna där grejer där också. Såna där proppar. Och en nyckel. Alltså det är mycket jag behöver här. Det är proppar, det är nycklar. Jag har en ficklampa i alla fall. Det är skönt. Så om det blir för läskigt, då tänker jag ta fram den. Så är det med det. Okej. Ska jag gå dit? Kanske? Ja. Okej. Hej då. Här känns det som att det är en död kropp. Trevligt. Okej, vi måste ju... Oh, en förbränningsugn. Vad kul. Kan det vara så att jag ska ta med mig någonting där uppifrån hit? Åh, fy fan, verkligen. Okej. Jag tror att jag ska gå upp och hämta något. Och sen kanske ta med mig det ner hit. All right, vi ska säkert hitta någonting här uppe. Men vad i helskotta? Det är ett nalle med nyckel i. Så jag antar
att det är en liten ledtråd. Att om vi hittar en nalle, då finns nyckeln i den. Här kan man kanske ta lite x-rays. Hur ser jag ut inuti? Snyggt. Ser ut som det ska. Ja, där har vi nallen. Där har vi den. Jag vet ju redan att antagligen i den här så finns det nyckel. Fast det finns lite olika nallar här. Så jag tror att jag tar och bara x-rayar den och ser att det är rätt nalle. Kan ju vara fel nalle. Det ser inte ut som det finns någonting i den nallen. Det finns en grej i den där. Det finns en liten yxgrej. Här har den här nallen. Right. Den där... Ni chatten, ni... Vad är det där? Det är någonting. Någonting är det i den i alla fall. Eller? Var det någonting i den här? Kör en gång till. Är det något? Ja, det är någon slags... Nej, det kanske inte är någonting i den. Det är någonting i den där, jag vet. Du vill ha den där yxan. Du är en yxmördare, känns det som. Här då? Kan det vara en nyckel i den här då? All right. Där har vi den. Bort med den. Den ska vi ha! Där har vi nyckel. Okej. Okay. Nu hakar du på här med din dumma häst och du ska få din lilla yxa. Chatten, som är den gula, som jag har nämnt er. Ni är den gula lilla figuren som följer med mig. Ni är den. Ni vill ha en yxa tydligen. För ni är en liten yxmördare i det här spelet. Nu kör vi. Den här ska eldas. In med den. In med den där också kanske. Bra. Bränn. Oj. Levde den där då? Nu ska vi se här. Ja, där är en nyckel i alla fall. Den här öppnades inte dock. Ska vi testa igen då? Det måste ju finnas något sätt att öppna den på. Nu verkar den vara borta, eller? Gick den ut? Märkligt, går den där att bränna? Jag går vidare. Vi går vidare. Jag har nyckeln. Nu vi går till det stället jag såg en nyckel. Jag såg att det fanns en nyckel som behövdes. Jag har en nyckel och jag såg att den behövdes. Låt oss gå vidare. Ha, ha, ha. Right. Nu är det dags att gå vidare. Oh my. Och kapten Kroka var det här tydligen också. Det är någon som ligger där. Bygger de människor här då eller vad då? Precis, det ser ut som inte äkta kroppsdelar liksom. Varför blir du så tyst? Okej. Vi måste gå in i den här skiten. Fick lampa. Vad händer nu? Vad fasen händer nu? Här kan jag kanske kan få hjälp. Men oh my god! Gud! Välkommen till medlemsklubben. Okej, vi fortsätter rakt fram här. Varför är det såna här... Allt är någonting med kroppsdelar som är så fruktansvärt. Det är överallt. Jag kan säkert flytta på den här. Nej. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Nej. Okej, vi fortsätter. Let's continue. Okej, är ni med mig i chatten? Nu gör vi det här. Nej! Det påminner som om Alien! Ska jag bli av med den där jäveln?
Okej. Vart finns den hammare? Vart finns den? Jag hittar inget vapen. Vad ska jag använda för vapen? Nej, men vadå? Vad fan? Det finns lite kroppsdelar där. Kan jag kanske använda dem då? Okej, här är nu. Är ni med chatten? Okej, in där, in där. In då! Nej, men vad? Nu gör vi det här igen. Kom igen! Okej, nu bara kutar vi här. Kom igen, in då! Men alltså, vad fan! Alltså, jag fattar inte hur jag ska göra för att dö. Ska man slå den där uppe kanske? Nu ska vi se här. Finns det någonting jag kan slå det med här uppe? Nej. Jag tror jag fixar det. Fortsätt där. Den är där uppe. Den är uppe i the ventilation shaft. Det är precis som Alien. Det är bara kuta. Nej. Okej. Yeah. Jag är jagad av en hand, chatten. Okej. Där finns det en plupp. Den ska jag till. Nu kutar vi. Nej. Det finns en hammare. Nu. Okej, kom igen. Nästan död. Ja! Jag tror jag dödade den. Okej. Jag har en plupp. Jag har den. Varför blir det så tyst? Kör jag Little Nightmares med er chatten? Vad gör ni chatten? Okej. Ska vi gå kanske? Min lilla vän är inte så frisk, känns det som. Men ja. Okej, jag har ju bara en här. Känns som jag behöver två. Men jag vet också att det finns ju ett rum här borta som bara behövde en för att kunna sätta. Nej. Ja, det där funkar inte. Som bara behövde en för att öppnas. Vi går dit. Om ni har något förslag på vad jag ska köra efter Little Nightmares, så skriv gärna det i chatten. Så kanske jag... kanske jag kör det. Jag tycker det är väldigt kul att köra så här med er faktiskt. Där är det någonting. Kanske hon kan hjälpa mig upp där. Ja, nu kör vi. All right. Oh my... Jesus. Är ju någon som står där. Alltså jag vet att det är dockor, men varför måste de stå upp så där? Okej, jag har inget val här. Jag måste typ. Nej, där måste man kanske lysa, för det kändes som att när det var mörkt så kunde den inte röra på sig, men om jag lyser på den. Den rör sig inte när jag lyser på den. Just det. Okej. Jag kanske kan ta mig förbi den om jag bara lyser på den hela tiden.
Kom igen. Åh, stå still, dumhet. Alltså, fy fan. Okej, alla de här kan ju börja röra sig på, nej, när som helst ju. Vart ska jag? Ska jag hit? Vi rör oss framåt här. Jag måste in i dockskåpet, höll jag på att säga. Fy fan. Men vad fan alltså. Jag bara drar. Nej, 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 nej. No. Nej! Men hur ska jag göra då? Okej, det är där det finns två stycken som... Okej. Den där jäveln. Och den här jäveln. Nej, okej. Jag måste typ samla ihop dem lite. Det gäller att vara strategisk i de här situationerna. Jag vet att det är många som tror på mig. Och jag tror på er. Om ni tror på mig, så gå in och prenumerera nu. Det blir fantastiskt. Tro mig. Sådär. Se nu hur fantastiskt det blir. Okej, vad ska jag göra här nu, chatten? Okej, jag kutar nu bara och så ser vi vad som händer. Kom igen! Kom igen, hoppa! Okej, nej. Okej. Ska jag hoppa här? Nej. Okej. Nej, nu jag var så nära nu. Jag kan fixa det här, jag vet det. Så där ja. Ja! Ja! Jag gjorde det. Jag gjorde det. Nu gör vi det här. Okej. Åh, fy fan. Nice. Så där kan det se ut. Nej! Okej. Okej. Lubba. Yeah! Oh my god! Kuta! Nej! Den kan kuta under! Ja! Klättra! Så in. Okej. Jajamän, nu lyser. Let there be light. Okej, jag kan få kasta en tvål där då. Bam. Är det något slags fängelse? Det är så här märkligt, vad är det här för något ställe? Okej, jag behöver ju obviously då typ komma upp dit med hjälp av den här stolen kanske. Men jag är gärna onära de här dockorna alltså. Okej, chatten, hjälp mig. Släck lampan. Ja, då reser han sig. Är det i rummet? Oh my god. Du fucking resa sig upp. Jag vill inte det här. Jag vill inte, chatten. Okej. Jag lyser på dig, Du kan inte röra på dig om du fucking lyser. Du kan inte. Ja! Du kan inte röra på dig om jag lyser på dig. Du kan inte! Ja! Yes! Rullstol. Behöver den. All right. Hopp upp.
Ja! Ja! Oh my god, nej! Ja, inte igen! Nej! Nej, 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 nej. Nej! Okej, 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 okej. Nej! Jag har svettningar, chatten. Är ni med mig? Hjälp mig genom det här nu. Nu gör vi det här tillsammans. Kuta, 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 kuta. Oh my god. Okej, jag kanske kan samla upp dem här bak. Nej men hallå! Jag samlade upp er! Nu måste ju spelet börja lyssna lite på mig. Det tycker jag faktiskt. Nej! Mm. Okej, jag måste kuta, lysa, kuta, lysa, kuta, lysa. Okej. Okej, jag får mycket hjälp av er chatten. Jag behöver den här hjälpen nu. Jag behöver den här stötten, den där pushen. Nu gör vi det här tillsammans. Snurra? Hur fan snurrar man då? Alltså så bara. Eller finns det något speciellt knep hur man snurrar? Mm, det går bra. Vad? Snurrhopp? Okej, hur gör man det? Jag måste lära mig hur man gör det. Finns det någon knapp som är snurrhopp? Eller ska man liksom bara hoppsnurra? Alltså hur... F4. Ja, men om det är på ett PlayStation-kontroller, hur gör man då? Hur gör man om det är på en PlayStation-kontroller? E, tryck på X. Ja, men jag gör ju det. Se, det händer ingenting med... Kolla! Känns som det är en knapp. F4. Nej. Jag måste gå in i kontrollerna bara. Det finns ju ingen... Det finns ju ingen... Ni snackar om att det finns en snurra-knapp. Men är det bara att jag ska hoppa? Eller? Alltså, jag fattar inte. Allt F4, allt. Okej. Allt F4. Nej, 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 nej. Vad händer nu? Jag vet inte riktigt vad som händer med mitt spel. Jag trycker på allt F4 och då försvann allting. Vi går tillbaka nu in i Little Nightmare så försöker en gång till. Vänta. Viktor har ringt mig flera gånger. Okej, jag ringer honom. Joel. Hallå Viktor, hjälp mig här. Jag tryckte på så mycket knappar att hela livestream, eller hela spelet bara försvann. Allt F4. Det stänger ner programmet man har öppet. Nej, jag blev ju total prankad. Ja, ifall jag har spelet öppet och klickar allt F4 så stänger det ner det. Nej, ja, det är alla skriver allt F4 till mig och jag är så noob att jag inte vet vad det gör. Okej, jag blev total prankad av er chatten. Tack så jättemycket för det. Ja, men då får jag tacka för hjälpen, Viktor. Ingen fara. Hej, hej! Ja, tack så mycket för att ni skrev F4. Ni utnyttjar min noobiditet. Oh my god. Ja! Ja! Man skulle ju bara kuta! Varför sa ni inte det i chatten? Oh my god, jag klarade det! Woo! Fantastiskt! Ja! Nu har vi en plupp! Åh, oh, vilken triumf! Fantastiskt! Ja! Tack chatten för ert stöd! Ja! Där har vi den! Lilla pluppen! Vi har den! Nice! Hur ska jag komma tillbaka då? Ja! Yes! Yes! Så där ja. Nu. Nu går vi vidare i Little Nightmares. Oh my god. Här känns det som det är äkta kroppar som ligger faktiskt. Men det måste ju vara de här dockorna igen. Jag hör någon som skrattar. Eller var det gråt kanske? Vad är det här?
Vem är det som gör de här grejerna? Ja, jag litar inte på den där dockan alltså. Inte en sekund litar jag på den där dockan. Inte en sekund! Nej! Nej, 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 nej. Oh, den där... Åh, nej! Det finns en sån där grej där. Nej, jag hann inte! Hur ska jag hinna? Okej, nu ska vi se. Här kommer den här äckliga lilla handen. Okej. Den kommer säkert tillbaka. Där kommer den. Ja. Okej, den kommer säkert tillbaka igen. Med tre hits eller någonting. Åh, det är två! Det är två jävlar! Ja! Nej! Åh! Okej, jag får svettningar. Det är två händer. Två! Ja. Nej! Ja. Okej, nu. Ja! Den är död. Ja! Okej. Nej! Okej. Ja! Yes! Orimlig glädje! Det är mitt namn! Spelet är trasigt! My god, tack! Fatta att jag klarar spelet även fast det var trasigt. Oh my god. Här är det något som händer. Det ser ut lite Leatherface-aktigt. Okej, här är det något som händer, hörni. Här är det något som händer. Nej. Det här vill jag inte vara med om. Det är någon där. Nej! Åh, nej. It's the puppet master! Det är ju the puppet master själv, liksom. Undvika. Och in i skuggan. Göm dig. Okej. Spring. In. Oh. Andas. Okej, spring till nästa säng. Andas. Okej. Nej! Okej. Vi ska gömma oss under sängarna. Kom in. Okej. Vi är här, chatten. Ska vi hit, eller? Okej, är ni med chatten? Nu gör vi det här! Tillsammans. Såg han mig? Ja, bra! Han tittar under fel säng! Okej, kom igen. Kom igen nu! Okej. Där har vi någonting. Vi måste bara ta en kloss nu. Jag har den! I got it! Jag har den, chatten! Såg han mig? Nej! Jag måste fixa det här. Jag kommer börja grina om jag inte fixar det här nu alltså. Nej! Okej, han får inte vara där. Vi måste vänta på att han flyttar på sig. The puppet master himself. Okej. Han kommer inte kolla under min säng nu. Han är busy och kollar där. Okej. Vi har gömt oss. Nu får han fan inte se. Nej! Nej!
Nej! Åh! Oh, jag tyckte att han såg mig! Alltså det är så... Nu håller han på med någonting där. Tar jag min kloss. Jag går tillbaka in i sängen och väntar. Nu ska jag inte göra någonting förhastat här. Nej. Lyft inte på sängjäveln. Lyft inte på den. Snälla. Snälla. Nu väntar vi här. Nu väntar vi. Jag kommer inte riskera någonting nu. Nej! Kom igen! Chatten, var med mig nu. Åh, gud. Jag var på spy. Kom igen. Kom igen. På riktigt, kom igen nu alltså. Okej, nu gör man mig här. Sen ska vi kasta kloss. Han får inte vara här i närheten nu alltså. Bort med dig! Vi är så nära nu! Okej. Okay. Och vi kutar! Vi kutar! Vi kutar! Jag vet inte vad jag skulle göra där! Oj, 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 oj. Han har redan hört mig. Vi kutar. Vi kutar in under sängen. Vi kutar in under sängen. Han vet inte att jag är där. Han vet inte att jag är där under sängen. Nej! Nej! Okej, okay, vi måste ta det försiktigt nu när vi överlever. Ta upp klossjäveln. Kasta. In under sängen. Sådär, han vet inte att vi är där. Han vet ingenting. Han har ingen aning. Han vet ingenting. Han vet ingenting. Dit måste jag. Sen är jag ute. Sen är jag fri. Han kommer gå ut härifrån. Kom igen, chatten. Hjälp mig nu. Okej. Nu smyger vi här. Vi smyger. Snälla, säg att jag fick sända dig. Jag gjorde det! Ja, det är sjukt att jag inte vet om att allt F4 stänger ner ett program. Men man kan inte kunna allt. Alltså allt kan man inte kunna i den här världen. Om ni ändå relaterar till min struggle så vill jag att ni ska prenumerera på den här YouTube-kanalen I Just Want To Be Cool Gaming, och jag vill att ni prenumererar på I Just Want To Be Cool 2 och I Just Want To Be Cool. Tack för mig. Vi får se om jag gör det här igen. Hej då.